Vårt hjärta vill ha harmoni. Det kan ju stämma, men ibland så vill ju hjärtat slå volter och av glädje Jag tycker att det börjar bli segt nu. Jag tycker det börjar bli segt. Jag vet inte, har du en mikrofon till så skulle jag... Ja, reservmik. Ja, har du den? Jag tar den. För jag vill inte ta den, utan jag tar den. Det här är bättre. Du, Lundin, följ med nu så kan jag visa det. För du vet, jag heter Hjalmar. Hjalmar Berglund. Jag kommer från Vibyby. Vi kör allsångskvällar där med. Kom ska du se. Jag kan visa dig. För ni kan stänga av den här sändningen i stund och visa något annat i TV. Ja. Ni har ju antikrundan och allt möjligt skit att visa. Fast... Så det går väl bra med det. Så det. Så om du sätter det här nere i Lundin sen så ska du få se hur det här ska gå till. Ja, du kan stå. Du får vara var du vill. Så lägger du inte lägger i. Bra. Jag har talat med Bosse Larsson där nere och Meta Rost, de sitter där och ni sjunger det. Det ska vara gamla låtar, kör ni. Men de är ju inte gamla nog, va? Bosse, en sån där låt som Varför kysser alla Solveig, varför sjunger ni aldrig den? Va? Eller Jag har en persika på Korsika. Eller Edith säger det ledigt i ditt hjärtas rum för mig. Svara mig nu bara, svara ja och inte nej. Jag känner på mig, du håller på mig, och därför frågar jag nu dig. Halittan, lilla littan, Edith säger det ledigt i ditt hjärtas rum för mig. Visst är det bra? Och du, Lundin, sen ska du köra ett par fräckisar. Folk tycker om fräckisar. Vet du, kom in en stor käring på BB, havande så här. Hade jättestor mage, vet du, kom in. Och barnmorskan fick syn på honom och sa, är du nervös? Ja, sa hon. Är det första gången? Ja, vi kommer att hjälpa dig. Har slämproppen gått? Nej, han är och parkerar bilen, sa hon. Så, ja, den skulle du kunna köra sen när ni kommer igång, vet du. Eller du, Lundin, den här är jävligt fräck, om jag allvarligt talar, den här är bra. Två gubbar träffas, så säger den ena gubben till den andra. Hörde du, kom hit ett tag så får jag tala med dig. Ja. Hörde du, får jag fråga en sak, om jag sätter på dig käring så hon blir med barn, hur blir det då? Blir vi släkt? Nej, säger den andra, vi blir kvitt. Den skulle du också kunna ta sen, ja. Sen ska du ha aktion, förstår du, det är bra. Så nu ska jag aktionera bort, jag har spelat in från tvn den här Anders Lundin sjunger allsångspärlor. Den finns bara i ett exemplar, det har jag bränt ner på en egen CD. Är det någon som vill, är det någon som överhuvudtaget, 100 kronor, va? 100, ja det är bra, jag får 100. Eller jag får och får. Här har du skivan, så. Vänta ett tag, här har du 100-lappen också, så det är bra. Jag trodde aldrig jag skulle bli av med den där skivan. Lundin sjunger allsångspela. Nu ska vi sjunga en allsångspela. Det blir du, kamelpestan. Eller kapellmästaren. Om jag får en ton utav dig, vore bra. Bra. Och ja, en ton, inte ett helt jävla potpurri du. Utan bara en ton om dagen. Den. Det blir på volare. Och när det där kommer, det där, där, ho, då skulle jag vilja att ni sjunger Kyss Hjalmar, ho. För ni där, ni var så snälla mot Hellström, då kan ni hjälpa mig med att sjunga Kyss Hjalmar. Ja, bra. Först är det en vers, jag tar versen själv, för den kan det inte. När alla brudar i Viby ska ta sig en kar, då får de hålla till godo med de som finns kvar. Hittar du rätt? Bra. Det finns inte många där som har tillräckligt uttryck. Men tro mig, det finns åtminstone en som har tillräckligt tryck. Nu! Kyss! Så mycket. Tack. Det gjorde ni bra. Ni gjorde bra. Va? Kom, du Lundin. Ja. Innan jag går du. Jag ska gå nu. Bara en sak du. Ja. Jag kysser dig nu. Så här. Så. Ja. Så där. Det är bra. Han gjorde ju det. Ja, jag gjorde det. Nu får kvällspressen någonting att spekulera i kring den saken. Och sätta dig. Och på.
Ingenting går uppåt romantik. Kärlek på jobbet.